Hej igen, välkomna tillbaka från den sista rasten. Jag har hört att det har varit lite aktivitet i de här Zoom-rummen. Det är roligt och glädjande. Jag hoppas också att ni fick något gott att äta. Det fick vi här på Nalen. Nu ska vi ju prata i 20 minuter och sen kommer det en paneldiskussion. Det är det vi har kvar på den här konferensen. Men först vänder jag mig till er då, Ida, Tom och Katarina. Det var ju otroligt intressanta föredrag om olika typer av utmaningar för klarspråk och olika typer av problematiseringar. Jag tänkte fråga först om ni har liksom några reaktioner på varandras. Ni har ju lyssnat på varandras föredrag. Vill du börja, Katarina? Ja, det kan jag göra. Ja, jag har absolut lyssnat på både Tom och på Ida och det har jag gjort med stort intresse och jag tycker att det vad ska jag säga? Jag tänkte naturligtvis på när jag lyssnade på det att våra föredrag kanske inte har jättestora beröringspunkter trots allt. Men att jag tycker att jag uppfattar att vi liksom alla är intresserade av och vill orientera oss mot det som man skulle kunna kalla då en demokratisk eller faktiskt en dialogisk aspekt av klarspråk. Att det här med att det blir ett slags äkta dialog mellan medborgare och myndighet eller medborgare och offentlighet. Eller jag pratar i mitt föredrag om lite andra relationer. Det verkar ligga oss alla varmt om hjärtat. Och jag noterade Toms inspel här om onödig efterfrågan som ju är någonting, även om vi inte brukar använda det begreppet i klarspråkssammanhang tidigare så tycker jag att det var roligt att få se det som vi ofta pratar om, att klarspråket ska bidra till att minska arbetsbördan. Och jag också, det har ju Ida och jag talat om tidigare, men alltså idén om retoriskt medborgarskap tycker jag är otroligt intressant och att jag tror att det kan vara en väg till att kanske vidga perspektivet kring klarspråk. Mm. Tack. Mm. Tom, har du någon reflektion? Nej, alltså jag, som sagt, jag kommer in från sidan lite grann eftersom att jag har ett annat, en annan bakgrund naturligtvis. Och det är ju både positivt och negativt. Det gör ju att jag kommer in med en ibland kanske naiv syn på saker och ting, men man ser också andra saker utifrån sin egen, sitt eget perspektiv. Jag håller med om att jag tyckte alla tre föredragen var bra och att jag håller med Katarina om att den underliggande idén om demokrati och inkludering går liksom som ett rött snöre genom alla presentationerna. Ja. Mm. Tack. Onödig efterfrågan kan man prata jättemycket om. Ja, jag har fått en fråga från en i publiken. Vi kommer att återkomma till det om en liten stund. Jag ska bara fråga Ida först om du har någon inledande reflektion. Jag bet mig mer märke i detaljer. Och i ditt föredrag, Tom, så detta du sa om att selve det att klarspråkprojekten omtales som projekter och inte något stabilt, det tror jag att mina informanter vill känna sig väldigt gott igen i, att när det är på projektbasis så kommer man inte så långt och man får inte inarbeta de rutiner man tränger och det blir sårbara projekter, så det bet jag mig väldigt gott märke i. Och så bet jag mig märke i dig, Katarina, som skrev om att mora de jobbar inte här. Den har vi också på många arbetsplatser i Norge. Så den finns. Och den blir ju ofta lite sån lattliggjort, ikke sant? Som en liksom passiv-aggressiv variant, rett og slett. Och så bet jag mig också märke i denne, som du har tagit bilder, vi håller avstånd med omtanke för varandra. Og det er en litt sånn morsom struktur, for der har du oppfordringen som er at vi holder avstand, og så putter man på med omtanke for hverandre, og den fungerer jo både som en nærhet, men den fungerer også som et argument for at du skal holde avstand. For hvis du ikke holder avstand, så er det en dårlig menneske som ikke viser omtanke. Absolutt. Ja. Jeg bare innflika at just sånn her med at din mamma ikke jobber her, den tror jeg at jeg så första gången i så här London på 90-talet. Den tror jag är importerad till Sverige. Jag vet inte. Ni kan skriva i chatten om ni håller med. Men första gången jag såg den var i alla fall på engelska. Men
Om vi ska börja kanske i den här frågan om det onödiga eller om effektiviteten eller så. Jag har fått in en fråga här från en i publiken som skriver att jag reagerar särskilt på ordet onödig. Vad räknas som onödig efterfrågan? Vilken uppgift har egentligen myndigheter och offentliga institutioner i sin kommunikation? Är det bara att kommunicera fakta och information, eller kan man tänka sig att det är lika viktigt att validera och att lyssna? Vad är klarspråk mer än begriplighet? Tänker jag vända mig till dig, Tom. Alltså, ja, det här begreppet onödig efterfrågan, det är ju det är ett dåligt begrepp, men det är det begreppet som används i forskningen. Det är inte mitt begrepp, utan det är ett begrepp som används i litteraturen. Och vad onödig efterfrågan handlar om är egentligen, det kommer utifrån ett tjänsteperspektiv när man tittar på den offentliga sektorn som tjänsteproducenter snarare än producerande, alltså att vi tillverkar produkter. Och när man tittar på den offentliga sektorn utifrån som tjänsteintensiv sektor, då är det själva mötet mellan medborgaren och myndigheten som är i centrum, inte huruvida vi levererar någon form av materiellt produkt eller någonting annat. Och den här onödiga efterfrågan återspeglar alltså att när det upplevda värdet i interaktionen inte är så högt eller det inte är så bra att bägge parter förstår varandra, inte intuitivt men första gången, ja, då uppstår en onödig efterfrågan i den bemärkelsen att man måste höra av sig igen. Så att den här sekundära kommunikationsakten, den är då onödig i förhållande till den första, eftersom att den egentligen aldrig skulle behövt uppstå. Så det är liksom så man ska förstå begreppet. Det är inte utan kritik naturligtvis. Det finns en massa kritik kring just begreppet onödig efterfrågan. Men om har det offentliga ett ansvar att lyssna på och känna av medborgarna? Ja, naturligtvis, till en viss grad. Vi har en ganska långtgående utredningsplikt i den offentliga sektorn, och i den utredningsplikten så har vi naturligtvis en jättestort ansvar att verkligen höra på vad det är som medborgaren säger. Däremot är det faktiskt inte den offentliga sektorns plikt att lyssna på de enskilda individernas känslor och tyckande i alla lägen. Så det blir lite olika. Jag vet inte om det är svar på frågan heller, men det är ett begrepp som kan upplevas som onödigt trubbigt, men det handlar alltså om huruvida vi har haft korrekt information från början. Katarina, du såg ut som du tänkte på någonting. Vilken anklagelse, va? Vill du kommentera någonting? Vem tänker du på? Katarina. Nej. Det såg ut som du hade liksom ett finger lite på väg. Ja, nej, okej. Jag tycker att det var väldigt intressant det här. Om jag får fortsätta med dig, Tom. Som du pratade om effektivitet och också det här med då, om onödig efterfrågan. Och som du nämnde, jag har ju själv gjort ett forskningsprojekt där vi har tittat liksom på hur klarspråk, hur man uttrycker att klarspråk är. Vad är det i olika kontexter? Och då var det så tydligt att klarspråk är väldigt kopplat till språklagen, och det handlar om demokrati och rättigheter och så på den mest övergripande politiska nivån. Men desto längre eller desto närmare verksamheten texterna kommer, desto mer pratar man i någon typ av, skulle jag säga, new public management diskurs, där man pratar om effektivitet, om mätbarhet, och att ett väldigt tydligt säljargument från de organisationer eller konsulter som säljer klarspråkstjänster är ju effektivitet. Det är det absolut vanligaste
ordet, då är det inte längre en fråga om demokrati, utan då är det en fråga om att du kan spara pengar i din verksamhet. Mm. Alltså, det finns ju ett antal heliga ord inte bara i offentlig sektor utan rent generellt som liksom inte går att anklagas på något sätt, va? Effektivitet är ett sånt ord som på något sätt är ett magiskt koncept som man brukar säga i litteraturen. Rättssäkerhet är ett annat magiskt koncept som liksom inte går att, det går inte att klandra någonstans. Och det gör ju att när du ska sälja in det här, om vi börjar i den änden, om du ska sälja in det här arbetet till en verksamhet som kanske inte ser nyttan då från början, då blir effektivitet ett väldigt starkt begrepp att använda, eftersom att du kan inte säga nej, men vi vill inte ha effektiv organisation, vi vill inte ha en effektiv förvaltning och så vidare. Så den här inneboende kraften i ordet gör att det kommer att användas. Sen är det naturligtvis också så att, precis som du säger, att ju djupare och längre in du kommer i organisationen, desto mer tydligt blir det också det här effektivitetsparadigmet, att det lever och frodas där. Och det är ju naturligtvis, för det här är ju vardag för alla som jobbar i offentlig sektor, att när vi till syvende och sist så handlar det om kronor och ören. Mm. Och det är kronor och ören som liksom avgör om vi kan göra A eller B eller C. Och det kan vi liksom inte värja oss ifrån. Och det är så mycket av en det är den verklighet som vi befinner oss i. Tittar man liksom, om vi går utanför klarspråkskontexten, så är det här extremt närvarande. Att titta på lärarna, hur de kämpar med att försöka få sin vardag ihop, hur administrationen växer och så vidare. Så att kostnadsfråga är väldigt central i den offentliga sektorn, och kanske ska vara också. Så att det är nog ganska naturligt man hugger efter den för att liksom, legitimera eller rationalisera den kontexten man befinner sig i. Argumentera för det kanske. Ja, men precis. Och det är ju väldigt typiskt. De ord som omgärdar klarspråksarbetet är ju ord som det inte går att opponera sig mot. Det är ju demokrati och rättssäkerhet som också Ida pratar om, och effektivitet och så vidare. Det går liksom inte att argumentera mot på något sätt. Men jag tänkte, Ida, du pratar också om det här med demokrati då och rättssäkerhet, men så pratar du om de här yttringsrum. Vad menar du? Kan du utveckla det? Jag är inte helt säker på att jag hängde med vad det är. Nej, där var jag nog lite kort i presentationen min. Men det jag tänker är att hvis vi ska säga si att klarspråk faktiskt främmer demokrati och rättssäkerheten, så må det på en eller annan måte göra samhället mer demokratiskt. Och en av de tingar som utgör demokratiet och för så vidt rättssäkerheten, men kanske specifikt demokratiet, det är yttringarna från medborgarna. Så vi kan tänka oss att dersom färre på något möter väggen när de snackar med offentlig sektor, men känner att de får sagt det de skulle ha sagt och faktiskt blir hört i sakerna sina, så har man bidratt till mer demokrati och mer effektivitet. Och då är ju yttringsrum det att du rigger organisationerna så att de är öppna för att ta emot yttringar som kanske inte de har föreställt sig, eller som är alltså hvor brukarna eller medborgarna kan få lov till att fortelle hela historien sin när de är osäkra på om de passar innanför de förhandsbestämda kategorierna. Så kan du tänka dig att du också har bidragit till att främja demokrati och rättssäkerheten. Och det som är fördelen med att definiera för exempel yttringsrum som ett demokrati, alltså yttringsrum på den måten att vi både har yttringskompetens och att institutionerna faktiskt lytter, som ett mål med klarspråkarbeidet, så har du plötsligt en faktor som kan måles. Då kan du säga att vi har ett yttringsrum och vi får så och så många yttringar och så många av de är faktiskt relevanta. Så det är liksom en begynnelse på en sån tanke, hur man måler demokratisk effekt av klarspråk. Ja, tack.
Jag tänker också på den här som du pratade om, den retoriska medborgaren. Det låter ju otroligt bra och eftersträvansvärt på alla sätt och vis. På vilket sätt, om man ska bli liksom lite mer konkret, vems ansvar är det att utbilda eller forma den här retoriska medborgaren eller retoriska läsaren, eller på vilket sätt ska vi nå dit? Det sker i text. Det sker genom både hvordan vi posisjonerer leseren. Hvis vi skriver tekster som kun er informasjon, og den informasjonen på en måte strømmer lett gjennom leseren, at vi overforenkler og gir beskjeder, så umyndiggjør du på en måte leseren. Så egentlig så er vel denne tanken om den retoriske medborgeren, det er, står vel i kontrast, eller som i en slags opposisjon til for mye forenkling. At det trenger ikke være enkelt for at det skal være forståelig. Og at vi for å si at klarspråk fremmer demokrati og rettssikkerhet, så må vi kanskje passe oss for overforenklinga og for å tenke at det skal være minst mulig motstand. Tack. Det är väldigt intressant det där tankarna tycker jag. Men apropå det här då med förenkling och allt för mycket förenkling och så, ska vi in lite på det här som du pratade om, Katarina, som jag tyckte var väldigt intressant med de här skyltarna. Man kan ju tänka sig, jag tycker att många av de föredragen som vi har hört, inom språkforskningen så pratar man om att texter under de senaste decennierna har blivit mycket längre. Vi har liksom mera texter, vi har längre texter, och det har man ju också belagt i forskning att så är det. Vi liksom textbadar ju varje dag. Samtidigt som man har den här fragmentiserade textbilden med väldigt korta texter även från myndigheter, och under det här passet med digitalisering och sociala medier kan man ju också se det, att Skatteverket eller ett museum då kommunicerar med bara mem eller ja, någon typ av korta Instagram-meddelanden eller så. Så det är ju som att det är två motsatta linjer. Jag vet inte, hur ser du på det, Katarina? Ja, det är ju ingen lätt fråga att svara på, men jag tänker att det är på något sätt kanske är det samma linje, tänker jag. Alltså vi har ju, och jag tror att man inte kan resonera om det här utan att ta in just digitaliseringsperspektivet. För det är ju digitaliseringen har ju gett oss, åtminstone bidragit till och möjliggjort en enorm textproduktion. Som du säger, att vi badar i texter. Det är lätt att producera, det är lätt att ta emot, det är lätt att distribuera texter. Men digitaliseringen har också gett oss helt nya möjligheter att liksom skifta modaliteter. Idag kan vi mycket enklare välja, vill vi uttrycka det här i tabell, i diagram, i bild, i mem som du säger, eller i löptext. Så, och det tror jag liksom, så jag tror egentligen att det är, kan vara samma rörelse som ger upphov till båda de här. För idag tror jag att man förstår att ska man liksom sticka ut, ska någon orka läsa, det har vi ju sett jättefina exempel på, då måste man liksom ha åtminstone det första öppningsdraget i kommunikationen, måste liksom vara kort och slagkraftig och väcka någon typ av känsla. Så jag tror att det hänger ihop. Ja, jag vet inte om du vill att jag ska fortsätta. Jag hoppade in och tittade lite grann på chatten när det var fikarast. Och då såg jag att det var ganska många kommentarer här om de här indirekta uppmaningarna som relaterade både till, som du sa själv, det passivt aggressiva. Att man reagerar på olika sätt på det känslomässigt. Alltså en del reagerar mer positivt på en direkt uppmaning, andra mindre positivt. Men också att någon drog in perspektivet det nya niandet. Att det finns liksom en ängslighet över hur hittar man rätt tilltal. Och då kan också den här omskrivningen vara en väg runt det. Det var ju svar på en helt annan fråga. Men det var sådana saker jag tänkte på i alla fall i relation till det här. Ja, men jag tänkte också på det när du pratade om det här med att saker som vi tycker är lite jobbiga att prata om, de pratar vi ju runt. De krumbuktar vi oss, och det är ingen slump att vi har jättemånga omskrivningar för döden eller sådana saker som vi tycker är lite tabu att prata om. Att det kanske är en del av samma typ. Det kanske är lite jobbigt i ansiktshotande och håller vi på krumbuktar oss. Så. Det tror jag. Ja.
Hörni, tiden går superfort när man har roligt. Nu har vi redan avverkat 20 minuter, så jag tackar er tre så jättemycket för att ni var med. Hade gärna velat prata mera. Det var många frågor också från publiken som vi nu inte har hunnit med, men ni kan ju fortsätta och prata i chatten.